Klockan är 04:43. Jag har precis gått upp. På OK med Jesper, Valdemar och Theo. Då så ska vi hoppa in här. Ja, så vi befinner oss på OK nu. Vi var först på plats, var vi? Absolut. Det är otroligt, jag trodde Olle skulle vara här. Olle trodde jag faktiskt skulle vara här ändå. Han är så här, han vill vara i tid. Första problemet. Kevin och Walter, timme sena. Jag har inte kommit än. Walter tyckte det var smart att hoppa in i duschen. Det vet jag inte. Vill gott han sitter här i rullstolen och njuter av sitt nybryggda kaffe på OK. Vi har nybryggt kaffe varje morgon. Det är supergott. Kom in idag. Ja. Jag vet Jesper vad han ska säga. Nej, han har ingen aning. Han drar väl någonting. Jeppe, vet du vad du ska säga? Nej. Vänta, vad ska han säga? Vad ska jag säga? Vad var aggressivt? Ge mig pengarna, fort för fan. Nej, ge mig pengarna fort för fan. Utgå från det och så kommer du på något bra. Ge mig pengarna! Ge mig pengarna! Snabbt! Okej, och när ni har kommit in... 1, 2, 1, kör! Det är mitt jobb, fucker! Nu ska ni fan få betala vad ni har gjort! Tjenare Halle, kan du hålla den där? Nu ska ni fan få betala vad ni har gjort! Tjenare Halle, kan du hålla den där? Se till så att de inte kommer undan. Nice. Tjena grabben, vad ska du ha? Mindre än 10 minuter kvar tills öppning. Du börjar bli stressad, men nu ska Olle... Vad fan gör Olle? Vad fan gör du? 10 minuter kvar ungefär. Vi måste filma in sista här. Ja, nu är vi alltså mitt ute i ingenstans. Som ni kan se. Okej, så då sitter jag och Theo i hans popbil igen då. Vart ska vi nu? Nu är det dags hem till mig och ladda kameran och ladda popbil. Svar ja. Det är då... paus nu. Det var lite behind the scenes på macken. Nej, där var det mycket. Jag filmade inte. Var det det? Men det är ganska dåliga mellan nu vad vi har gjort. Men nu har vi i alla fall åkt till ett ställe vid motorvägen. Ja. Mellan Skolsta och Enköping. Det här stället kan vi inte riktigt säga vad det heter heller, för vi vet inte exakt. Men nu tänker jag så här. Lite timelapse till när vi kommer hem. Yes. Vi kör på det. Här har vi min vackra pistol som någon hade sönder, jag vet inte. Den är fortfarande vacker. Den gick av i 3 delar, eller 4, men jag byggde ihop den. Håll käften. Fuck you. Vi kör ner Vilgomö.
Där nere. Är det väl gott han är död?